专业，然后都是要那上多少岁上了苦，上了年轻的那个上了苦。上多少岁了？我上的是北海街上还是刚出来，上的是高级的体育课。行。Jag vet inte, jag kommer med frambil och tar en väg sedan ner på sida trampolin. Så är det bara träningsväxt för gutten din när de väntar efter. Det är det billigaste. Det är det billigaste. Thank you.
dan toch heel erg veel zorgen voor elkaar. Nee, ja. Zijn we helemaal niet daarin gebrand. Stai fanno come mai? Thank you.
låter lite fan vad som är fort. Snubbla! Ja, okej.